Vet ni, det här är nästan inte möjligt att fatta. Nu står vi här. Vi har kört drygt 30 000 kilometer och nu har vi nått Afrikas sydligaste spets, där Indiska oceanen och Atlanten möts. Nu har vi besökt både Nordkap och Sydkap, Cape Agulhas. Och det är ju inte så fel, tycker vi. Vi har nått så långt söderut vi kan komma på den här resan. Vi har sagt hela tiden att målet är hela resan. Men om vi mår bra, om bilen mår bra och allt känns bra, så hoppas vi att vi kommer till den här platsen där vi är nu. Vet ni, vi är faktiskt otroligt glada och stolta att vi har klarat av det. Det är inte så dramatiskt här. Det är vackert på sitt sätt. Det växer lite blommor. Och sen vet ni, att ta den där traditionella bilden för att sen sätta sig och dricka sitt morgonkaffe. Och idag så firar vi till och med tårta. Ja, vi känner både glädje och vemod samtidigt. Är det över nu, allt det här? Nej, det är det ju inte. Inte riktigt än. Vi är ju faktiskt i Sydafrika fortfarande. Och vi ska ta oss tillbaka till Cape Town. Så ni ska få åka med genom ett naturreservat innan vi skiljs åt. Dagarna går in i varann så att vi har nästan tappat bort oss. Vi har liksom ingen tidsuppfattning längre. Men det vi vet att vi måste nu, och det är att vi måste tillbaka till Cape Town. Men vi väljer faktiskt inte den enklaste vägen, utan vi har bestämt oss för att vi ska åka genom ett naturreservat som heter Bavian-Kloof. Och det blev en fantastisk upplevelse. Ni ska få se här. Det är drygt 20 mil som vi ska köra idag. Och det är så att vissa sträckor så är det bara tillåtet att köra med fyrhjulsdrift. Därför att vägen är inte så bra. Och man ska helst inte köra här när det regnar heller, eller vara väl förberedd om det regnar. För att man kan köra fast om man har otur. Här höll jag kameran utanför bilen och tänkte att jag får väl titta på filmen efteråt, precis som ni gör nu. När vi efter några timmar kom på högsta toppen så stannade vi ett tag och vilade. Vi var ganska slut för det var mycket spänning. Så det var skönt att ta en liten paus och njuta utav utsikten. Det fanns faktiskt en väldigt fin rastplats och ja, toa fanns det också. Det är ju alltid bra att ha. Ja, sen började vägen neråt
Och det här var faktiskt inte enda gången det gick neråt, utan det gick upp och ner ett antal gånger under den här resan. Vi kom fram efter en lång dag och nervkittlande på alla vis. Jättetrötta och bestämde att nu ska vi stanna här och vila upp några dagar på denna fina plats. Det var faktiskt väldigt kallt. Vet ni, vi fick ta fram sovsäckarna för vi hade bara 7 grader på morgonen när vi vaknade. Jag tror nästan det här var enda gången som vi faktiskt lagade mat sittande inne i bussen på hela den här resan. Efter en fantastisk upplevelse genom det här naturreservatet så åker vi till Cape Town. Och som ni förstår så måste man ju också se Goda Hoppsudden. Men kom ihåg nu att det är inte den sydligaste spetsen på Sydafrika, även om man säger så, utan det är Cape Agulhas.
varit uppe på Signal Hill mittemot Table Mountain och försöker filma lite. Det är inte så enkelt för alla stannar och tar kort för det är otroligt vackert. Som ni kanske ser. Här är i alla fall ett räcke fast jag vet inte hur det funkar i. Ja, det här var våran resa. Och ni har faktiskt hängt med oss. Jag tror att en del kan ha varit med ända från början. Det skulle vara lite kul att veta. Är det någon av er som skulle kunna säga om ni har tittat på alla de här filmerna? Och sen var det lite roligt att höra om de tycker att resan har inspirerat dem. Mm. Ja. Och alla som har varit med på resan bör bidraga för att en sån här resa det kostar ju lite grann. Vi ska tala om det på slutet. Ja, fast vet du så vad? alla bidrag tagits varmt emot. Ja. Ja. Nu kör Men jag kör. Har vi börjat eller tramsar vi? Ja, vi kör. Vi har börjat. Ja, men det här måste vi klippa bort. Nej. Ja. Ja. Alltså vi ska avrunda filmen lite snyggt. Men vi hade ju ett par frågor kvar. Som ni har skickat in till oss. Och som jag tänkte vi skulle svara på. Det var någon som frågade. Om vi skulle kunna tänka oss. Åka och göra en sån här resa igen. Mm. Och det har vi ju pratat om lite grann. Och vi har väl ungefär samma tankar kring det. Vad säger du? Ja, alltså. Vi sa ju det när vi kom hem att vi skulle kunna göra om resan. Kanske inte hela resan men typ till Etiopien. Det är ju inte så långt. Nej. Efter våra mått så är ju det bara en liten bit va. Så att nu är det inte möjligt nästan att åka. Nej. Genom Sudan är det ju problem. Ja, egentligen Och Syrien, Sudan. Ja, jo då, det är... In i Etiopien kan man inte heller åka den väg vi åkte Nej. nu. Men rent liksom själva resan i sig, den biten, känns som att den var inte omöjlig att göra en gång till. Nej. Om det hade varit ett annat... Om läget har varit lite lugnare. Ja. Sen har vi ju sagt, kanske jag också ganska mycket, att jag skulle gärna åka tillbaka till Malawi eller Namibia. Kanske Sydafrika, jag vet inte. De här länderna. Men det är ju ingenting som vi har planerat eller vi har tänkt. Men det känns som att det skulle vara möjligt. Så känner vi. Ja. Rent praktiskt. Sen inte kanske ta sin egen bil. Men alltså tillbaka till frågorna. Vi hade en fråga till. Det var någon som frågade också om... men om det var så här att poliser kunde stoppa oss när som helst efter vägen. Eller var det bara vid såna här checkkontroller? Nej då, de fanns lite var. Några gånger hände det. Bara efter vägen så var de stoppad. Ja. Och på ett ställe, det var i en korsning. Alltså in i ett... i ett samhälle eller stad eller någonting. Ja, det var väl inte så konstigt. Jag visade väl kanske körkortet och så ville hon höra om signalen fungerade. Ja. Om vindrutetorkarna fungerar ville hon se. Ja. Ja, sen var hon nu nöjd tror jag. En annan fråga som vi har fått ganska tidigt och som vi har sparat tills nu. Eftersom Afrikadelen är färdig. Även om vi då har en bit hem att köra. Vi har ju räknat ut att 160 000 gick det på. Och då har vi inte räknat
Alltså bilen hade jag ju redan. Vissa grejer kostade vi på. Vi köpte någon kamera och vissa grejer kanske till bilen att vi la till det. Ja. Men Men ett stort plus för oss var ju att vi hade faktiskt en bil redan som i stort sett fungerade. Även om du gjorde vissa förbättringar. ja, Och det vi gjorde, som sagt, som du sa, det la vi in i det här priset. Och då ska ni ju veta att gränsövergångarna var ju det som faktiskt kostade ganska mycket vid varje övergång. Men vi tycker nog själva att ja, för ett helt år så tycker jag inte det var så nej, blodigt. nej. Det var en som sa, måste berätta det. Hon tyckte, alltså frakta bilen hem i container kostar 30 000. Och hennes kommentar det var ju, hade det inte varit bättre att skrota bilen där nere och slippa kosta på det? Och då ska ni veta att det här berättar David ofta. För han tycker nog att det var lite genant. Men Nej, hon förstod inte bättre. nej, men vi är ju vänner med henne fortfarande. Ja, ja. Ja. Ja, Bilen gick alltså med båt, containerbåt, från Cape Town till Genua i Italien. Vi kunde ju ha tagit den ända hem, ja. men vi hade ju lite vänner vi ville hälsa på efter vägen och vi tyckte att det var lite mer stilenligt att komma hem med bil än att komma hem med flyg. Man ska vara med och lasta den i containern och se att den blir plomberad och så. Ja, Men våran avresedag för flyget, vi hade köpt biljett. Vi hade fått en dag vi skulle skicka bilen och den vart ändrad. Och i och med det så flög vi iväg innan bilen vart lastad. Så vi lämnade bara nycklarna och bilen till personal där. Och, det kändes ju inte så det jättekul. men fick vi lita på Ja. att de fixade det. Ja. Och det gjorde de ju. Men, Det tog alltså en månad mm, med containerfartyget till Genua i Italien. Och under den tiden så var vi i Etiopien. Och Ja. sen flög vi själva då till Rom. och sen tåg upp till Genua. Och när vi skulle hämta ut, ja först hittade vi ju inte där de höll till. Vi hade ju någon adress men det var nog fel. Ja. Och vi gick och vi gick. Och vi hade ryggsäck. Vi levde luffarliv då riktigt och aldrig mer sa ju jag i alla fall. Jag kommer inte att gå någonstans med ryggsäck något mer alltså. Nej men till slut så kom vi till kontoret. Och de stod som några frågetecken. Nej, vi har inget papper på någon Mellegård eller någon svensk med någon bil som ska komma. Och då ska ni veta att vi var ju lite oroliga eftersom inte vi hade varit med och sett att bilen kom iväg från Cape Town. Men jag vet inte om det tog några timmar eller någonting va. Så hittade han det där papperna. Ja till slut så kom papperna fram och så fick vi skjuts ut till hamnen. Och där plockade de fram en container och det var ju spännande ända till de öppnade. Hoppas att det är rätt container nu så att det är våran bil som står där inne. Ja, Men det var det ju. det var det. Ja. Ja. Vi ångrar ju alltså inte en dag att vi gjorde den här resan. Och för den som vi skulle vilja göra den här typen av resa när det är möjligt så säger jag bara gör det. Ja. Det är ju en process, det är ju inte som att åka till Sundsvall eller så. Det är ju lite mer komplicerat och mer saker att tänka på. Men absolut värt det. Och ni förstår ju när vi fortfarande
pratar om resan och vi fortfarande gärna visar bilder och berättar, så är det ju någonting som har betytt väldigt mycket för oss. Häromdagen så var vi hos några goda vänner och då pratade vi lite om det här att allt hade gått så bra för oss, att inte vi hade varit sjuka eller någonting, och att bilen hade gått bra. En sjukdag i Rom efter att ha ätit min första glass på länge. Så kan det gå. Sjuka eller någonting. Och att bilen hade gått bra. Att, ja, allt hade funkat. Så sa han så här. Det är bara så här att ni fattar ju inte att ni hade änglavakt hela tiden. Ja, det var nog så. Ja. Vi hade beskydd och det är vi ju tacksamma för. Ja, men vi säger väl så här. Jättetack för att ni har velat följa med oss på den här resan. Och tack för alla fina kommentarer. Tack för alla frågor. Och som sagt, vi finns ju kvar. Så att är det något ni undrar över så skriv det i kommentarerna. Och tala gärna om för oss nu en sista gång hur ni har upplevt den här resan. Det vore väl kul att höra. Så tack så jättemycket. Så kul att ni har varit med oss. Tackar så mycket. Hej då! Bye bye.